Man tar någon gammal hederlig träslev. Mat utan tak igen och sommaren är ta med fan här och det är magiskt. Idag ska vi laga risotto med sparris och svartkål. Kommer bli magiskt. Välkomna! Vi börjar med att hacka lite schalottenlök och vitlök som vi fräser i rikligt med olivolja. Så, rödlöken, eller schalottenlöken klar. Vi tar en hyfsat stor vitlök. Rikligt med olivolja. Där. Ner med schalottenlök och vitlök. Rösta. Sänker värmen lite grann. Och så ner med riset på en gång. Viktigt att det inte blir bränt. Så om vi känner att det är lite för varmt, lyfter vi lite. Vin. Inte i samarbete med Zeta, men kanske en vacker dag. Vem vet? Mängder. Det vet vi inte exakt. Utan vi drar på. Ha lite tålamod med dig själv. Säger jag. Helst har jag velat haft ett glas vin man kan mysa med här, men nej, inte idag då tydligen. Så är det. Och så har vi en buljong. Nej, då har vi inte alls färdig. Sen är det så här, att när ni håller på, håll inte på med en massa plastgrejer, utan ta någon gammal hederlig träslev. Alltså känslan blir så mycket bättre, skönare. Nu har vi buljong här, färdigt, som vi lyfter i, lite taget. Så jobbar vi in det sakta, långsamt och tålmodigt. Tills vi har en liten kärna kvar på riset. Mer grönsaksbuljong. Salt. Lite bas. Salt. Det här är ju underbart det. Livet. Livet är väl underbart. Underbart och förjävligt på samma gång. Svartkål. Den kommer jag hacka ner i det här och lägga i typ på slutet. En par lagerblad slänger vi. Får det gå med. Vi ner med lite peppar. Nu kör vi sparrisen. Som vanligt tar man av den så här bara. Där den går av, där ska den av. Det kanske var lite värre. Vi har lite för dåligt plats med spisen. Så kommer vi gå ner med den i buljongen. Här har vi den. Vi slänger ner allihop. Ja. Då är sparrisen klar. Om man vill ta bort buljongsmaken här, så kan man ju skölja av den också. Men jag vill inte göra det. Går vi ner med svartkålen i risotton. Sista minuterna. Så adderar vi lite vätska. Tar vi några vackra rödiser. Så tunt. Bort de där två. Så.
Så. Nu börjar vi närma oss. Då är vi klart det sista. Parmesan. Rikligt. Lite smör i. Uppläggning. Så ska den flyta ut. Lägg av den. Vår trevliga sparrisen. Skicka på lite radiser. Och rödbetsgroddar. Avslutar vi med lite olivolja. Oops. Och avslutningsvis citron. Peppar. Där har vi den. Risotto med härlig sparris och rödbetsgroddar. Låt det smaka. Det här gick i det. Magiskt gott. Gör det här. Kanske kommer några recept någon gång. Jag vet inte. Annars så Habbro vinkar till en egen. I alla fall. Tack så jättemycket för att ni har tittat på det här avsnittet. Av Mat utan tak. Vi ses snart igen.